den här videon ska vi se på hur man kalibrerar Vascos pH-mätare. Ser ut så här. Och här då i den här lösningen som man låter den vara i då man inte använder den. Till min hjälp har jag då också destillerat vatten för att kölja denna mätaren. Två referenslösningar. En pH-10 och en med pH-4. Men vi tar först och ser på hur man börjar på den här kalibreringen i Vascos mjukvara. Och det är då Capstone-programmet. Vi trycker här på Calibration. Så väljer vi vilken typ av mätning som vi vill kalibrera. Och här känner programmet av att vi har ikopplat en pH-mätare. Så vi väljer det där. Så trycker vi på nästa och så har vi då den markerad, den där pH-mätaren. Och så ska vi se vilken typ av kalibrering vi vill göra. Och vi tar då det här som är färdigt ifyllt, det här two standards. Vi har two point. Sen eftersom vi har två stycken referenslösningar. Sen tar vi nästa. Och då ska vi ta den här första. Ni ser att det ifyllt redan att 4, pH-4 är det här standardvärdet. Och här visar det då vilket värde den här pH-mätaren har just nu. Så den är den här lösningen som den lagras i. Så vi tar den därifrån. Och vi kan skruva upp den här pH-4 färdigt så att vi är redo med den. Så tar vi den här mätaren. pH-mätaren från den här lösningen. Och före vi börjar på så ska vi kölja den med destillerat vatten. Så vi tar lite destillerat vatten och köljer ovanför ett bekant erglas. Så där. Så den där mätaren blir köld ordentligt. Så där. Sen när vi är färdiga med det så kan vi sätta i den där mätaren i den här pH-4-lösningen. Och då vi har den där så väljer vi då Set Current Value to Standard Value. Så att vi säger att det här då som mätaren mäter upp nu är då exakt pH-4,0. Så där. Och så trycker vi på Next. Så har vi nästa, den andra kalibreringspunkten. Och här ser du då programmets standardvärde 7. Men det där tar vi och ändrar eftersom vi har en annan lösning där vi har 10 som pH-standardvärde. Och så, före vi sparar någonting där så tar vi bort den här mätaren härifrån. Och eller före vi gör det så tar vi pH-10-lösningen. Tar vi bort mätaren härifrån så sköljer vi den igen. Så att vi så att den är ren. Och sen då sätter vi i den i pH-10-lösningen. Så den får vara där. Och då här och den här nuvarande värde den här mätaren och det sätter vi då till att vara exakt 10,00. Så vi säger, sätter igen Set Current Value to Standard Value. Så där. Och så trycker vi på Next. Och så har vi då sammanfattningen av den här mätningen och vi har bara att trycka på Finish där så är vi färdiga. Finish. Och då kan man börja med sin mätning efter det.